Hej på dagens vlogg. Idag så är det den 27 juni tror jag. Klockan är typ 23. Och när som helst borde Hedda och Sissi komma hit. Nu ska vi umgås och bara chilla och snacka och sådär. Vi såg också igår. Hemma hos Sissi som Nisse med och några andra också. Och det vloggade jag lite grann av med mobilen. Så det kan ni väl se här. Nu måste jag föra. Hälsa vloggen, okej? Okay? Sissi, din kladdhängare. Men jag fick bara med mobil och säga hej. Det här är så jävla fullt, du kan inte veta mig. Jag fick bara med mobil, jag har inte med min kamera, men Nisse vill gärna säga hej. Michelle Hiruska, jag önskar er välkomna till vloggen. En god jul. Det är ju sommar. Ja, men det är jul om ett halvår. Vill du säga något mer? Alltså, ja, det är utdraget. Vi måste fara till bussen. Jag älskar alla mina fans. Okay. Det är många. Ha det så roligt. Vi ses snart. Kan du snälla typ hänga upp alla jackor sen? De råkar hänga ner. Och så för här alltså extra. Telefon 6. Vadå eller? Vad är grejen? My hands in the air, say show me something. He said, if you dare come a little closer. Ni bara hängde med, så det var fett kul. Lite såhär catch up, alltså jag hände inte så jättelänge och inte jag sist det heller. Nu så tänkte jag i alla fall vlogga idag. Just att jag saknade ganska mycket och liksom pratade mer och så. Men som min syrra nämnde i mina tidigare videos, när hon har laddat upp under tiden jag är borta. Och så har jag haft väldigt mycket jobb. Och typ i förrgår så tränade jag bara på hela dagen. Alltså såhär, vissa dagar har jag inte gjort massa kul. Utan mest har jag till lugnt nu i början. Alltså jag är fortfarande trött från hela vårterminen, så här, chillar jag nu och jobbar mycket. Jag har fått hem en ny kamera och den tänkte jag visa idag. Jag tänkte även unboxa ett paket och visa alla mina kameror. Så att det blir så lite kamerasnack nu i början. Tasha ligger där och har en sån här krage som är upplösbar. För att den här hård krage som man får annars är så himla hård. Så vi har köpt en sån här upplösbar. Ifall ni undrar vad den har runt halsen. I alla fall, jag har lagt hem en Canon EOS 700D. Jag köpte för ena pengar. Jag köpte den från Electrolux och nej, Elgiganten, man ska säga Electrolux heter den. Den kostar drygt 5,5. Och då fick man med kamerahuset, ett objektiv och en extra batteri. Eller så man har två batterier totalt. Och så här ser, varför ska jag på det här, jag är dum. Så här ser den då ut. Alltså ganska liksom simpelt utseende. Och jag har inte lärt den här helt än, utan jag har mest liksom kikat lite på den bara, jag fick hem den igår. Och igår la jag upp en vlogg som var filmad typ den 25 tror jag. Eller är det den 28 då? Alltså jag har ingen koll på vilka dagar det är, jag har ingen koll på vilka datum där eller någonting längre. Alltså jag har bara koll på de datum jag jobbar och det gör jag ju inte alltså. Hejdå. Okej, Sissi är på väg. Hon är här om ganska snart. Så jag får fan skynda på lite. Kameran då. Vad var det jag skulle säga? Kom inte ihåg. Ni kommer få se. Ja, just det. I vloggen jag la upp igår så var den kommenterade så här: kan du göra en unboxing på när du får hem kameran? Och jag la upp den vloggen efter jag fått hem kameran. Jag tänkte faktiskt göra en unboxing först. Men jag bara, är det ens kul att se? Så bara får jag en sån kommentar. Jag bara, vad fan. Men så här ser jag kameran ut. Jag är så jävla nöjd. Vi var ute och tog bilder igår. Jag och Pontus. Det kommer då från Canon, som är så fint heter. Och alltså den bara, ja när jag är på inställning för jag skulle ta en thumbnail alldeles nyss. Men den är bara så jävla härlig verkligen. Och ni som inte följer på Instagram får gärna göra det. Michelle Roska heter det här. Men så alltid i beskrivningen. Där kommer ni få se mycket pics. Fast ni just nu på en liten ljushållare. Ja, i alla fall. Verkligen jättekul, alltså jag är så jävla nöjd bara. Så den har jag fått hem då. Och sen
jag är ju så mycket rädd om liksom alla mina grejer och har därför självklart beställt hem ett kamera. Vad heter det? Kamerafodral, kan man säga det. Och jag hoppas att nu kollar, alltså jag brukar aldrig kolla på mått och sånt där. Alltså jag skulle, jag kan visa, jag skulle pilla hem en almanacka. Så beställer jag bara den första bästa som var såhär snygg. Och så ser ni hur fucking liten den är. Jag hade förut att det skulle vara såhär A5 eller något. Så jag kollar aldrig på mått, jag hoppas att den väskan är tillräckligt stor. Alltså hoppa, ah, jag tror att den här var för liten. Fuck me sideways. Alltså jag tror inte jag kommer passa. Fan. Nej. Åh, oh, vad onajt, hade funkt, nej. Jag bara åker tillbaks och beställer en ny fort som fan. Jag behöver den här, jag ska utbrans ju. Åh, vad onajt. Fucking hell. Ah, ja, den har jag beställt hem. Och så har jag även beställt hem en adapter. Som man kan överföra från kameran till iPaden. Så det är bara ut så här. Så det kommer vara svinnajs nu. För det sker ju på mobilen som ni vet sen innan. Så då ska man bara koppla in. Eller vad? Jag fattar ingenting. What the heck? Oh my. Ah, ja. Ingen blev ju som jag tänkte mig. Jag tänkte faktiskt visa min kamerautrustning också. Jag har med det 7 minuter. Alltså mitt liv vill inte leva mig idag. Okej, okay. Min kamerautrustning. Jag har ganska många kameror. Skulle jag säga för att inte använda så många. Jag har först den här då. Canon 700D. En systemkamera. Sen så om man räknar min mobil. Sen har jag den här pyttelilla. Canon... Ixus 700HS. Den här är jag, sen jag fyller typ 12 eller något. Den här brukar jag ta mina selfies med på Instagram när jag inte, eller oftast liksom när jag inte har kameran, eller mobilen. Sen så den här använder jag till att göra vissa YouTube videos förut, jag kan väl länka några av visen här uppe. Det är en Nikon. Vad fan. Nikon 21Y eller någonting. Gud, det var jättelänge sedan den här. Och den här måste man ha sån här batteri till, alltså bland meningen om det. Oj, spelar den av sig nu. Batteriet är slut. Och det här hade jag förut. Det var lite härligt. Väldigt så kompakt ju. Så, och sen så har jag även en liten GoPro Mini, eller så här wannabe mini. Det här är ingen riktig GoPro, det här är någon annan variant. Jag vet inte fan. Den här ska jag... testa nu och lära mig den här inför Italienresan, det skulle vara nice. Jag har ju ett vattentätt skal till Egrian, men det skulle ändå vara kul att ha en liten GoPro i. Ja, det var väl det. Det var ju inget med ring mig. Och så har jag även en blå videokamera också. Men jag vet inte vart det är någonstans, men jag har aldrig använt det, tror jag. Men ja, hoppas... Var igång! Sissi! Ingen idé. Jag filmar. Hej! Till bloggen? Ja. Hej! Nu, nu tänkte jag vlogga ifrån den här, men det går ju inte så himla bra tydligen, men ja. Och den här så... Polen är inte jättelovande. Nu ska jag med den här. Fast nu ser jag någonting. Greeny! Eller jag blir mig inte om folk säger att jag dricker, för jag dricker varje vecka. Jag kallas för alkoholist. Men gud! Det kan inte säga, det är olämpligt. Ja, men... Ups, ups. Bara blev så liksom. Party syre. Ja, men jag ska ju festa ikväll också. Fast den, ja. Ikväll också. Du? Michelle, du är också alkoholist. Ja, nej, jag är nykterist. Nej, ja, jo, det är sant. Nykterist. Vi är typ tvärtom. Ja, verkligen. Mm. Jag blir min mamma glad när hon ser det, jag säger. Ja. För att jag är nykterist. Du är seriöst nykterist, man är med mig. Fast fan, nu kommer folk till. Jag dricker inte så mycket. Nej, du gör det med måtta liksom. Ja, precis. Jag hamnade på sjukhuset. Nej, det är bra. Har du spytt någon gång? Ja, fast jag hade ju bara tagit hand. Uh-huh. Det är så här, det är klart. Ska vi upp på sola? Ja, det gör vi. Vi ses sen! Häng med! Hej, nu är jag och Mishan hemma och solar hos henne. Tarsan ligger där i skuggan och Mishan sover.
Och Hedda är på väg hit snart också. Och Hedda, hon är då... Hon är hos sin kille. Och hennes kille har tagit med sig nyckeln till hennes... Alltså garage där moppen, hennes moppen står. Så hon kommer inte in där och kommer inte hit. Så nu går hon bara hem med någon skola och så upp garage. Men det gör liksom inte. Nej, alltså cykel... Nej, moppen är liksom inlåst i ett cykelrum. Mm. Och hon har inte nyckeln dit. Så hon väntar på att grannarna ska komma in genom porten. Så hon sitter där så, ja, medan vi är här och solar liksom. Men ja, det är skönt. Lite moln tyvärr. Men ja, det är Sverige som sagt. Svensk sommar. Hej, nu har Hedda kommit. Hon är lite slut. Och vi är, nu är klockan 5 och vi har typ solat här i kanske en timme. Eller Mission, hur länge har vi solat? Vi har typ bara tagit det lugnt och Tarsan är fortfarande kvar. Det blir lite kallt. Hej alla söta små söta. Jag tror att Sissi och Hedda är väldigt YouTube-sugna. Tänk såhär. Varför inte så två flugor en... Två flugor en smäll. Och de får testa YouTube. Jag får testa systemkamera imorgon. Måste vi också ses. Och då göra någon slags... Men det får, alltså jag får syns att vi kan skara. Och då göra någon slags collab. Så kommentera fort som fan. För att när ni kommer upp så kommer bara några timmar kvar. Till att spela in collaben. Skriv eller om ni har Mishan på Snapsesk eller någon av mig och Hedda, skriv videoförslag vi kan ta och göra. Så fixar vi. Alltså vi vill göra någon rolig video, ingen typ så här pest eller coola. Alltså, nej, heller så här något unikt. Heller alltså. Typ någon challenge. Typ. Ja. Alltså det är mycket roligare. Det är liksom det är bara, men kom alltså små videoförslag. Ja, så det är bara att köra på. Så du gör ju helt snabbt. Jag kör en Leo Robles på snap. Hedda, säg hej. Hedda mår inte asbra. Det blev lite mycket igår hemma hos mig. Nej, hon är en trafikfara igen, som vanligt. Hon har en så kallad ful dag idag, så hon vill inte ha med så mycket på. Ja, men det gör jag också, men jag bryr mig inte. Det är fan, alltså, bakisar man väl hela tiden. Nej, men alltså, det är så jävla olämpligt, alltså, det är fan kul. Nej, förlåt. Det kallas för då liksom... Då blir det så. Ja, då liksom. Precis. Och när man inte pallar smink och sig. Och när bussen går om 20 minuter. Mm, precis. Men nu har vi i alla fall kylat klart här. Sissi ska snart hem. Hedda drog precis. Ja, och Mishan, hon ska bara ta det lugnt. Redigera denna vlogg, antar jag. Mm, precis. Och sedan, glöm inte det här med videoförslagen. Och glöm inte och tumma upp denna video. Extremely important. Sen så kommer mammas kompis också. Och så ska hon hjälpa mig byta det bandaget på Tashisen. Det här är du, va? Och som sagt, det här är istället för... Oj, han börjar bli lite uppspelt. Istället för trött. Så klockan är strax över 18. Sist jag precis dragit. Och jag ska, som jag sa i klippet innan, bara redigera... och laga mat och så. Så det är inte så kul att se. Så jag avslutar dagens vlogg nu. Så jag kan börja redigera den direkt, ladda upp den. Så vi hinner få era collab-förslag. Om ni vill ens få något. Innan imorgon då. Då får vi ses igen. Så ja. Hoppas ni har en video. Så hörs vi imorgon. Eller, ja, vi hörs sen vi ses. Hej då.